När Sveriges kungar stiger ut ur sagorna och blir historiska personer är det här vi möter dem. På Östgötaslätten. Men då är de kristna och bygger kyrkor runt om i landskapet. Först stavkyrkor av trä. Men snart blir det dyra stenkyrkor. Här fanns släkter som ackumulerat enorma förmögenheter. Man undrar hur. Här låg Sverkerättens huvudgård vid Omberg, där Alvastra kloster ligger. Grundat av kung Sverker år 1143. Förmodligen är det också Sverker, eller hans son kung Karl, som anlägger kungaborgen Näs på Visingsö, vår första riktiga kungaborg. Och här, i Vreta, ligger stenkilska ättens medlemmar begravda. Våra allra tidigaste kungagravar finns i Vreta kloster, nära Linköping. Klostret som kung Inge grundar någon gång kring år 1100. Inge den äldre blev kung omkring 1080. Och här Bjälbo, folkungarnas stamgods. De byggde också ett palats här i Vadstena. Inte så långt från Näs. Härifrån kunde de tidiga kungarna nå Västergötland och Svealand. Snabbt ta sig till Östersjön. Så det var centralt. Enligt traditionen hade kungen i äldre tid sitt huvudsäte i Gamla Uppsala. Där man på senare år har kartlagt kungahallen på den så kallade Kungsplatån. En hall nästan 50 meter lång och 14 meter bred. Med fyra stora dörrar i varje hörndel. Och nu har man hittat vad som skulle kunna beskrivas som en kopia av denna kungahall i aska, på Askahögen. Inte långt från Vadstena med Bjälbopalatset. Så det verkar finnas en mycket lång tradition av kungshallar i den här trakten. Senare byggs ju dessutom Vadstena slott av Gustav Vasa. Det understryker ju hur väldigt centralt området var för en kung i Sverige under medeltiden. Kungsgårdar fanns ju lite varstans i landet för all del. Men de här byggena vid Vättern är speciella. Ett slags skrytbyggen för representation och prestige för att visa makt. Men kungshallen på Askahög är från 800-talet. Fanns det en svensk kung då? Var Sveariket så att säga på plats? Den frågan kan sägas vara kontroversiell. Lokalpatriotism och den så kallade Västgötaskolan på 80-talet har gjort frågan död för dagens historiker. Men hur blev Sveariket till Sverige? Som inom parentes är ett danskt namn på vårt kära fosterland. Den politiskt korrekta beskrivningen idag är kortfattat att Sverige blev till under en längre process under senare delen av 1000-talet och in på 1100-talet. Kungar från Götalandskapen formade tillsammans med den katolska kyrkan sakta men säkert en stat som stod färdig i och med Birger Jarl under första hälften av 1200-talet. Kungar i Sverige innan den här perioden, de tillhör sagans värld. Och Sverige fanns inte, utan styrdes av lokala stormän som kunde kalla sig kungar över mindre delar eller landskap, som Östergötland. Ja, vi vet egentligen ingenting alls. Det är dagens historiesyn på den här saken. Men hur ser källorna ut? Finns det några? Ja, de finns. Inte många, men de finns. Bortsett från en romersk historieskrivare på 100-talet, Tacitus, som möjligtvis nämner svear i norr, är den första källan den här. Den engelska sagodikten Beowulf från 700-talet eller så. I den omnämns svear och götar. Namnet Sverige finns till och med. Dessa kungar skulle ha levt och verkat under 500-talet.
och samma kungar finns omnämnda i källor från Island, i ynglingatal till exempel. Och gamla Uppsala som plats tycks ytterligare bekräfta dessa gamla historier. Men ett problem är att man inte vill väcka till liv gamla idéer om ett sveavälde som ett krigiskt erövra folk som underkuvat Götalandskapen med vapenmakt. Så skrevs nämligen Sveriges historia förr. Med antikens stadsstater som förebild beskrev historiker för 100 år sedan hur gamla Uppsala varit utgångspunkten för ett imperiebygge likt Aten och Rom, som så blev Sverige, menade man. Men för denna process finns inga historiska belägg. Gamla Uppsala imponerar på många sätt, men det är inget Aten, det är inget Rom. Det är en landsbygdshåla i norra Europa. Skandinavien under den här tiden kunde ha kungar lite varstans. I Skåne, på Jylland, på Själland och Östergötland, i Västergötland, i Sörmland och så vidare. Men de verkar alla ha varit släkt. Som om de var grenar av samma familj. En yppersta elitklass som kunde bekriga varann, ta varandras troner. Så det var mer interna krig mellan familjegrenar än det var krig mellan geografiska områden eller folk. Nästa källa eller källor är dessa. Rimbert och Adam av Bremen. Båda beskriver Anskars besök i Birka år 829 och mötet med kung Björn. Och nu är vi i vikingatid. Det finns en skriftlig källa från samma tid. Den enda egentliga svenska skriftkällan från 800-talet. Rökstenen i Östergötland, nära Vättern och de här kungapalatsen. Det är märkligt, nästan skandalöst, att detta enastående, unika monument får stå praktiskt taget oskyddat år efter år. Så är det inte med Sparlösa stenen. Eller Gällingestenarna i Danmark, som för övrigt är ett världsarv sedan 1994. Men rökstenen är mer eller mindre reducerad till lokalhistorisk kuriosa. Varför då? Jo, för det som avgör om ett föremål är mer än lokalhistorisk kuriosa och ökar prestigen, det är tolkningen och förståelse av vad föremålet representerar. Skulle rökstenen visa sig berätta någonting av historisk vikt eller något som alla kunde förstå, ja då ändras förutsättningarna radikalt. Utan mening och kontext, ja då skulle ju Vasaskeppet kunna beskrivas som gammalt ekvirke från sjöbotten. Men nu vet vi vad det är. Och därför är det ett av Sveriges största turistmål. I rök kunde inte ens glasskiosken klara sig ekonomiskt. Rökstenen har behandlats skandalöst dåligt genom decennierna. Både fysiskt och vetenskapligt. På besökscentret bredvid den före detta glasskiosken är det meningen att en besökare ska få vägledning om vad stenen handlar om. Men en historiker av idag blir mest generad. Idéer om fornstora dagar genom ett nationalromantiskt raster berättar för oss att stenen, den handlar om östgötska minnen om goterkonungen Theodorik i Ravenna i 400-talets slut. Och hur detta manifesteras i stenen. Och det är ju helt naturligt eftersom östgötar ju i princip var samma folk som kontinentens goter. Götaland var goternas urhem, minsann. Och bilden av hur denna goterkung sitter på sin gotiska häst, som det felaktigt menas stå på stenen, det hade östgötarna sett i Aachen vid Karl den Stores stora nya hov. Eftersom han skulle ha flyttat en staty av Theodorik från Ravenna och Aachen, vilket imponerat mäktigt mycket på östgötarna på besök.
Ja, tolkningarna genom åren bär inte sannolikhetens prägel. Varje tid har sin tolkning, präglad av tidens anda. Så man kanske inte ska bli så förvånad när vi nu igen har fått en tolkning som givetvis har klimatet som bärande budskap. Hur har det kunnat fortgå så här, kan man undra. Ett svar är att stenens uttolkare mer eller mindre exklusivt har varit språkforskare och litteraturvetare. Andra gör sig icke besvär. När språkvetaren har gett sin språkliga tolkning har den samma också ansett sig vara den bästa på att förklara texten i ett historiskt sammanhang. När texten så att säga är tydd och översatt så skulle man kunna tro att historiker skulle analysera texten. Men så har aldrig skett. Rökstenen har alltid varit exklusiv för språk- och litteraturvetare. Och vi har därmed den översättning och förklaring vi förtjänar. Stenen är rappakalja med andra ord. Inget av betydelse i vidare mening finns att förstå ur texten för oss idag. Och därmed förblir rökstenen lokalhistorisk kuriosa. Ett monumentalt misslyckande av vetenskapen. Men låt oss göra ett försök och se hur stenens text skulle kunna förstås om historikers och idéhistorikers metoder används. Idag har ju till och med språkvetare knuffat bort Theodorik från stenen. Så det finns kanske en chans att komma stenens text närmare nu. Som historiker börjar man ju alltid med kontext. Alltså en beskrivning av den tiden som ska behandlas. Och vi är alltså i starten av vikingatid. Så hur såg omvärlden ut? Det fanns två motorer som drev vikingatiden ur ett svenskt perspektiv. Det var en handelsexplosion från öst via floder i Ryssland. Den andra motorn var Karl den Stores nya skapelse, Frankriket, med kejsare, det nya Västrom. Den då kända världen bestod av tre stormakter. Kalifatet i Bagdad, Östrom i Konstantinopel och Frankriket. Och av en kedja av tillfälligheter skulle dessa tre stormakter komma att bindas samman handelsmässigt via Skandinavien. Redan under 700-talet hade sjöfarare från Mälardalen byggt nätverk och handelsstationer i nuvarande Ryssland och Ukraina. Längs Sveriges ostkust fanns ett lots- och roddarsystem, ganska okänt tyvärr. Det här systemet sköttes och beskyddades av centralmakten. Den så kallade ledungen hade som delfunktion att skydda handelsmännens skepp från pirater. Gamla Ladoga, Holmgård, Grobina i Lettland är exempel på handelsstationer som uppsviar och gotlänningar anlagt redan innan vikingatiden tar fart. Och det som tar fart, riktig fart, är handeln med Bysans och kalifatet i Bagdad. Som av olika politiska orsaker mer eller mindre tar sig via de ryska floderna och som de nordiska handelsmännen nu tar kontrollen över. Det fanns som sagt en etablerad organisation som kunde anpassas till den nya verkligheten och eventuella konkurrenter i Baltikum eller nuvarande Polen slogs ner med vapenmakt. En högkonjunktur av aldrig tidigare skådat slag blev en realitet. På grund av orsaker som skandinaver inte styrde över hamnade alltså en stor del av Europas östhandel i svenska händer och farvatten. Det är nu Birka anläggs. Och det är en av fler handelsstäder som dyker upp. Den mest kända är väl den danska staden Hedeby som nu anläggs av kung Gottfred. Den andra motorn är Frankriket. Både politiskt och handelsmässigt är Frankriket en av vikingatidens viktigaste förklaringsfaktorer. Den frankiska köpmannaklassen kunde nu återhandla med öst,
men nu via nordiska mellanhänder. Politiskt visade Frankrikes kejsare hur en riktig härskare skulle se ut och hur man organiserade ett rike. Och Frankriket var kristet, vilket till slut också Sverige blev. Det är alltså i denna verklighet som en svensk kung vid namn Björn verkar. Han hade danske kung Gottfrid som förebild och som visat hur stormännen kunde tjäna enorma förmögenheter. Bara man kunde samarbeta och ge handeln de bästa förutsättningarna, det vill säga maximal säkerhet. För Sveriges del blev uppgiften och egenintresset detsamma. Säkra i möjligaste mån sjöfarten i skärgården från Finland ner till Danmark. Om Sverige hade områden som inte såg möjligheterna i denna nya underbara värld hade vi sett det i källorna. Men det gör vi inte. Tvärtom. Alla källor är eniga. Vad vi idag kallar Sverige var enat politiskt i en gemensam organisation under en ledning, en kung. Inte av tvång, inte av erövring, utan av pragmatism. Om Östergötland och Svealand inte samarbetade skulle danskar, eller rent av friser med frankernas hjälp, ta över handelstrafiken i Östersjön. Bara tillsammans kunde man kontrollera handeln och tjäna enorma summor. Ingen skulle tjäna på att bryta sig ur och försöka något självständigt projekt. Att Mälardalen, Östergötland och Gotland nu sammansvetsas organisatoriskt, det är förutsägbart, det är logiskt och rationellt. Allt annat vore idioti. Och den person som också verkar ha haft styrkan att samordna detta är utan tvekan den här kungen Björn. Det är nog ingen tillfällighet att den enda svenska kung från tidig vikingatid som vi anser oss veta någonting om är Björn. Vi vet att han skickar förhandlingsdelegationer till kejsaren i Frankriket. Vi vet att han förhandlar med kejsaren i Konstantinopel. Vi vet att han måste vara den som mer eller mindre anlägger vår första stad Birka som en huvudort för handelsnätverket i Sverige. Vi vet att han ber Frankekejsaren att skicka präster för att lära ut den rätta läran. Det kan givetvis ha varit handelspolitiskt betingat. Bättre att visa sig välvillig till kristendom än att riskera fler handelshinder, såklart. Vapenexport till Skandinavien var redan förbjudet, till exempel. Men om man tittar i historisk handbokslitteratur finns inte den här versionen riktigt. Där står att läsa att det vi vet om kung Björn bara är att han med säkerhet var kung i Mälarområdet. Ingen mer. Hur det var i resten av det blivande Sverige, det kan vi inte uttala oss om. Men det är det jag menar att vi kan. En kung över en liten sjö kan inte förhandla med världens mäktigaste män. Han måste rimligtvis representerat något viktigare, något större. Genom att påstå att kung Björn bara var kung i Mälarområdet påstår man samtidigt det outsagda. Att det var andra härskare i övriga delar av Sverige. Men av dessa finns inte ett enda spår. Samtida källor beskriver i detalj Skandinavien. Här beskrivs Danmark. Här finns Norge beskrivet. Här finns Svea rike, bestående av många stammar som det står. Bland annat göter, både väst och östgötar. Här finns Finland beskrivet. Aldrig något övrigt land eller rike och absolut inget Östergötland med egen kung. Tvärtom beskrivs Anskars resa till Birka detaljerat och att man passerar Götaland i Sverige på väg till Birka. Så varför är man så försiktig med att tala om en gemensam kung i Sverige under 800-tal? Ja, därför att man är rädd för att tala om en eventuell orsak, en äldre förklaring. Man är rädd för att behöva tala om ett Sveavägrike som underförstått skulle ha erövrat övriga landsdelar, trots att det aldrig har hänt. Som det är nu kan alla ha sin version av historien om Sverige.
Vill man tro på egna kungar i Östergötland, ja då funkar det. Vill du ha egna västgötakungar? Ja visst. Finns de i källorna? Nej. Allt detta är ett arv av 80-talets idiotiska jakt på Sveariks vagga som gjorde ämnet hopplöst och fortfarande är. Historiker behandlar nästan aldrig vikingatiden, inte frivilligt, möjligtvis motvilligt. Min analys och syn på saken är klar. Givet det handelspolitiska läget under 800-tal kunde inget annat ske än en politisk och handelsgrundad samordning eller union. Och så länge källorna talar samma språk och explicit ger den här synen sitt stöd hittar åtminstone jag inget annat sätt att se på saken. Östergötland var en del av handelsunionen Sveavägen under 800-tal. Men inte av tvång, utan av förnuftsskäl. För vem skulle kunna stå emot dessa rikedomar? Så utgångspunkten är alltså att när rökstenen blir till i början av 800-talet är området en del av Sveavägen. Östergötland bör alltså moderniseras organisatoriskt. För det går åt folk. Det går åt folk till båtarna. Det går åt virke till att bygga en massa nya skepp. Varor som huder och kanske järn för de nya marknaderna ska tas fram. Och framförallt går det åt män, krigare, till att säkra sjöfarten. Kort sagt, en helt ny värld. Man kan nu ställa sig frågan om vem som bygger en ny stormannahall i Aska runt 800. En kopia av kungahallen i Gamla Uppsala. Om vi följer vårt resonemang ska alltså Björn vara kung också i Östergötland. Alltså bör han också ha en eller fler kungsgårdar i området. Han bör också ha visat prov på fördelarna med organisationsomdaningen. Och kanske är det enorma bygget Göta Virke, en 3,5 kilometer lång mur med avancerad vallgrav, en följd av Björns kraftfulla ledarskap. Vem som skulle haft kraft och resurser att genomföra detta bygge har alltid förbryllat. Med Björns resurser skulle det här kunna förklaras. 800-talet är en formativ period i Östergötland. Ingen tvekan om detta. I isländska källor finns fler uppgifter om kung Björn. Där står att läsa att han kallas Björn ett Haugi, Björn på högen, därför att han byggde sig en ny kungshall på högen. Aska ligger faktiskt i Hageby, Höga, och Askahögen är ju på den hallen byggdes. I Gamla Uppsala ska hans bror Anun ha stannat kvar som kung ett tag, för han verkar ha blivit utmanövrerad av Björn och begett sig till Danmark i landsflykt. Inte till något götarike alltså, om det nu hade existerat, vilket ju hade varit närmare. Kung Björn i Östergötland alltså. Finns det någon tradition som styrker detta? Ja, det kan man väl kanske säga. I Linköpings domkyrka finns en gammal tavla som beskriver katedralens byggnadshistoria. Och här står att kyrkan grundlades av kung Björn den tredje år 816. Linköpings stifts anskarskultur är ju också ofta omtalad. Alla andra stift har ett skyddshelgon, men inte Linköping. Här valde man kung Björns apostel Anskar istället. Ett annat exempel som ibland lyfts fram är faktiskt rökstenen. I texten finns en kung Björn nämnd.
Vi vet något mer om kung Björn från källorna. Han hade vikingatidens största litterära geni hos sig som hovskald. Norrmannen Brage Boddason, eller Brage den gamle. Och nu börjar det bli intressantare. För om Björn är mannen bakom Askahallen så fanns också skalden Brage där. Och om det största skaldegeniet fanns i Östergötland när rökstenen skapades, ja då blir ju givetvis frågan. Är rökstenen författad av Brage på initiativ av kung Björn? Skandinaviens mest imponerande text, rökstenen, är alltså möjligtvis skapad i tid och rum där Skandinaviens största skald vistades. Är frågeställningen orimlig eller oseriös rent av? Eller är det tvärtom? Att rökstenen faktiskt styrker resonemanget att kung Björn organiserade Östersjöhandeln med berörda landskap. Låt oss testa tesen. Om rökstenen är rest som ett monument av Björn och Brage bör två saker kunna urskiljas. Dels Björns politiska syften. Dels bör ett geni som Brage ha signerat sitt verk. Kan man påvisa det har man nog bevisat sin sak. Och att det är ett språkgeni som ligger bakom texten, det är alla eniga om. Så nu måste vi börja tränga in i stenens märkliga text. Vad står det egentligen? Och var står den egentligen? Rökstenen står vid sin samtida E4 kan man säga. Här gick dåtidens väg från Västergötland över Vättern till Hästholmen och vidare till Bråviken. Och här möttes också vägarna från norr och söder. I bakgrunden ser man Omberg. Och norr om stenen finns sjön Tåken. Betydelsefulla platser sedan urminnes tider. Och så texten. Igen, vad står det? Det första som står är relativt lätt. Efter vämod står dessa runor. Men varin skrev fadern efter den döde sonen. Så en far har alltså rest stenen som ett minnesmonument efter sin döde son. Ja, då är väl saken klar. Ingen Brage, ingen kung Björn, men en lokal hövding, Varin. Ja, det kanske inte är så lätt ändå. Namnen verkar misstänkta, nämligen. Något namn Vemod finns ingen annanstans. Och namnet Varin verkar tillhöra sagans värld. Namnet Vemod, eller ordet vämod, består av vä och mot, alltså helig plats och möte. Varin betyder beskyddaren och blev senare ett ord för Herren själv. I engelskans lord ingår det som brödvaktaren, lafvärd. I svenska lever det kvar i ordet värd, alltså Herren i huset. Man anar att vår upphovsman leker med form och ord redan i textens inledning. Det står inte heller döde sonen, utan det står feigen sonu, vilket betyder av ödet utsett att dö, eller kanske den dödskorade sonen, vilket har trasslat till det för tolkningarna. Vid den första anblick av stenen kan alla se att den grafiska kompositionen verkar vara viktig. Den är indelad i fält som placerats med en klar avsikt, det är uppenbart. Ingen tolkning kan sägas vara komplett utan att man förklarar vad fältens placeringar kan betyda. En sak är klar. Baksidans text, som är en fortsättning av framsidan, är omringad av tre textfält. Tre textfält i tre rader, alla i olika skiffer. Ett av dem kan lösas relativt enkelt, även om det är det mest komplicerade skiffret vid första ögonkastet. Ingen tvekan här. Det står Sakum Urkmini Tor. Jag säger folkminnet Tor.
Men nu hoppar vi in i mitttexten. Här läser vi. Det säger oss om det tolfte, var Guns häst ser föda på slagfältet där 20 konungar ligger. Det finns problem här. Först ska tolkningen Guns häst vara en så kallad känning, alltså omskrivning för varg, menar man. Gunn var en valkyria som valde ut fallna krigare till Odens Valhall. Hon var en av många, inte särskilt känd. Men då har man menat att Gunn, hon måste ju ha ridit på en varg. Men det är ett rent påhitt utan stöd någonstans. Och något slagfält finns inte i texten. Man har så att säga hjälpt till med tolkningen. Det står vitvånget, vilket betyder det vida, det breda fältet. Men om det nu ligger 20 konungar där, så måste väl de vara döda, tänker man sig. Och då är ju det vida fältet ett slagfält per definition. Så här håller man på. Ingenstans står det något om döda kungar. Ingenstans står det något om slagfält. Och något ännu mer anmärkningsvärt. Författaren har bytt tempus. Han eller hon beskriver det nu i presens, i nutid. Guns häst ser föda. 20 konungar ligger. Och förresten, det står inte föda heller, utan itu, vilket betyder krubba. Och det står förmodligen inte Guns häst heller, utan mer troligt Gunnars häst, som ju var känd i samtiden. Men med den tolkningen kom man ingenstans. För vad Gunnars häst hette var ju Göte, Gauti, och det hade inget förklaringsvärde för fallna konungar på ett slagfält. Men om det faktiskt är en poetisk omskrivning för Gunnars häst som Gauti, Götar, som för sin utkomst och föda från de vida fälten, Östgötaslätten, delat i 20 härader kanske, här omskrivna som konungar som ligger. Häradskonung fanns som begrepp. Då ger det mening, i nutidsform dessutom. Att genitivformen Gunnars är giltig, det ser vi på en annan runsten i Östergötland. Ögi 162, om någon vill kolla, i Kullersta. Så vad är detta? Vad skulle det kunna handla om? Ja, om stenens syfte har varit att manifestera en politisk omorganisation, en överenskommelse av Östergötlands stormän och folk, så kan man tänka sig att det handlar om att organisera Östergötland efter samma mönster som Västergötland och Uppsverige, i större grupperingar av härader. Härader i större enheter som i Västergötland kallades bon. I Uppsverige, Uppland, där har vi Attundaland, 8 hundare eller härader. Tiundaland, 10 härader. I Småland, där har vi Värend, som är en samling av 5 härader. Det här kanske är en möjlighet. Vi läser vidare. Det säger jag som det 13:e. Vilka 20 konungar som satt i Siolunti i 4 vintor med 4 namn. Söner åt 4 bröder, 5 Valke, Rodulfs söner, 5 Reidulf, Rogulfs söner, 5 Heils, Haruds söner, 5 Kynmund, Björns söner. Så här dök han alltså upp, Björn, som har 5 söner Kynmund tydligen. Tidigare tolkningar förstod texten som att 20 kungar satt på skällande 4 vintrar. Men här är nog alla eniga idag om att ordet vintor snarare ska förstås som vindar eller liknande. Kanske bara vindar, det vill säga vindarna är de 4 väderstrecken. Vad Siolunti kan vara förblir det nog oenighet om. Själv lutar jag åt idén om Söjlunden. Alltså världspelarens lund, vår värld, Midgård. Siul återfinns i saxarnas Irminsul,
den stora pelaren, världspelaren, som Karl den store förstörde. Här har konstruktören också gjort något som samtiden mycket lätt kunde identifiera, men som gått förlorad för oss idag. Den här uppställningen i fyra väderstreck, med fem i varje, söner till en. Det kände nog alla vikingatida människor igen. Det här är nämligen uppställningen av samtidens omåttligt populära brädspel, Nefatown, dåtidens schack. Att beskriva Östergötland i detta spels uppställning är i enlighet med tidens tradition. Spelet sågs förbundet med gudarnas kraft, och även kristna texter övertog den här traditionen. Så här ser vi poesi som dessvärre går de flesta förbi idag. Nåväl, vad med dessa namn? Hur kopplas de ihop med härader i Östergötland? Ja, vi har tur med den första. Om härader ska organiseras i bon med en central plats, så behöver vi inte tolka någonting. Det första namnet är Valke, och Valkebo, Valkebo härad, finns än idag. Dessutom ligger här den plats som många pekar ut som den sena järnålderns ledande plats i Östergötland. Ledberg med sin storhög vid Svartån. Stor som högarna i Gamla Uppsala, Östergötlands största. Och så Ledbergstenen, en unik runsten med bilder av Oden och Ragnarök. Och efter Ragnarök ska man finna de gyllene brädspelen Nefatown, som det står i Eddan. Ledberg ligger än idag där flera härader samlas i en punkt. Ett annat namn som samlar fem är Heisl. Här kan man peka på Lundsbacke och Götevi. Forskare menar att detta tidigare har varit Östergötlands viktigaste sakrala plats. Lundsbacke med sina resta stenar och gravmonument från vendeltid och tidigare. Och Götevi, det talar ju för sig själv, götarnas heliga plats. Och allt detta ligger vid gården Hassla, Heisl, än idag. Senare blir det här bot i så fall, Bobergshärad. Vi har två kvar, och här blir det lite besvärligare. Den plats som ligger i andra spektrat geografiskt och som borde vara samlingsplats är Herrebro, nära Norrköping. Här har man grävt och hittat en viktig handelsplats, en stormannaborg som liknade nära Ledberg, och ett hedniskt tempel till och med. Platsen ligger vid Motala ström och nära Bråviken. Här måste den tidiga handeln haft sitt centrum i Östergötland. Vad Herrebro kan ha hetat under 800-talet, det är omöjligt att veta. Men min gissning är att Rydulf anspelar på den här platsen. Kanske poetiskt. Ändelsen Ulf kan ju läsas som elf, det vill säga älven, Motala ström. Och Ryd kan möjligtvis återfinnas i Herrebro. De sista fem häraderna under samlingsepitetet Kynmund, ja, de sista häraderna vi har kvar är ju de som vetter mer eller mindre mot Östersjön. Och de slutar alla på Kind, fornsvenska Kyn, och mynnar ut i havet. Och dessa ska alltså lyda under Björn. Vilket ger mening om Björn är vår kung Björn. Hans primära intresse var givetvis att säkra skärgårdens handelstrafik. Och det är i detta område som Götavirke byggs runt år 800, samtidigt med Rökstenen. Så vad menar jag här? Jo, i Östergötland har man haft ett slags toppmöte. Kung Björn på plats beskriver vad som borde ordnas för att maximera nyttan av och säkra handelsvägarna i Östersjöns skärgård. Snabbare beslutsvägar och uppdaterad säkerhet genom 20 områden, härader. De här läggs i fyra bon, fem i varje, som i Västergötland. Och de här nämns geografiskt
samt de fyra personer som på plats ska leda de här bona. Tre östgötar samt kungen själv i skärgården. Allt det här handlar baksidans mitt om, menar jag. Detta är stenens grundsyfte. En genomgripande politisk reform manifesteras alltså. Men en sån här överenskommelse behöver såklart välsignas, vilket resten av stenen gör. I denna brytningstid med gammal sed och ny sed, omskrivning för hedendom och kristendom, så ser jag båda delarna närvarande. Framsidan har ett kristet budskap. Efter de två inledande raderna om vemod och varin med sonen, fadern och sonen, beskrivs mycket tydligt sista måltiden med lärjungarna i två stycken valraubu. Alltså något man tagit från någon död. I det här fallet Jesu kropp och blod. Dessa två intas båda samtidigt, man efter man, 12 gånger. Nästa del handlar om hur någon dör efter en rättegång. Upsakar. Han gör det här 9 altum sedan. Och detta är enligt Snorre en omskrivning för 9 gånger 80, det vill säga 720 år sedan. Det vill säga 720 år innan stenen reses. Ganska nära Jesu död med andra ord. Baksidans ring av tre fält är gåtor, det vet vi. En går att lösa. En gåta vars svar är Tor. 2 återstår. Den nedre kan ganska lätt ses som en ordlek om ingolding som blir betalning för hustruns uppoffring, som det står. I Eddan finns svaret. Ingolding är inggubben, Njord, som faktiskt blir betalningen, gäldningen, mot skade vars far asarna dödat. Njord måste gifta sig med skade som en betalning. Gåtans svar är alltså Njord. Och till sist 3 rader som ställer gåtan Vem Siburin, eller lika gärna Vem Siburin, vilket betyder Vem Siv födde. En ättling och kämpe. Han kunde slå en jätte, står det. Ja, jättedödaren är Tor, såklart. Och han var gift med Siv. Och hon födde en nider, det är alltså en frände och ättling. Nämligen Ull, som blev Tors styvson. Så svaret på gåtan, vem Siv födde, är alltså Ull. I Östergötland finns 3 parvisa Ullevi och Mjödevi i landskapet. Alltså Njords och Ulls heliga platser. Vilket visar dessa gudars speciella ställning just där. Men tolkningar är tolkningar, kanske någon invänder. Och jag är enig. Men stenens konstruktör ger oss en bekräftelse, ett facit. Samma 3 gudar återkommer i de 3 korsliknande skiffren. Här är alla eniga om hur runorna ska utlösas. Och läser man de här i en urformad läsordning läser vi Ullin, Njord, Thur, Ull, Njord, Tor med fornnordisk stavning och en norsk variant av Ull, Ullin. Det finns givetvis mycket mer att säga, men för att korta ner så vill jag avsluta med det kanske viktigaste. Brage har signerat stenen, och det på det mest fyndiga vis. Här, på mittraden av den översta gåtan, finns ett par noterbara omständigheter. Först en upptäckt som jag själv gjorde för mer än 15 år sedan och som forskningsvärlden faktiskt har tagit till sig. Här i skiffret, som tolkas som Knuaknat, där återfinns futarken, runalfabetet.
ganska lätt att se, eller hur? Hur forskare som säger sig vara experter på runor i 100 år inte har känt igen runalfabetet är svårförklarat. Är det nonchalans? Eller brist på förståelse för stenen? Jag vet faktiskt inte vad man ska säga. Nåväl, skiffret löser man alltså genom att det är runan efter i runalfabetet som gäller. Så okej, vi har en nyckel. Raden börjar med R-runan och sen kommer Traki Vilen Istat. Och sen kommer då Futarken i förskjutningskod. Så vad händer nu om man använder den här förskjutningskoden, den här nyckeln, på runan T i Traki? Ja, då får man B. Brage Vilen Istat. Brages ansträngning är detta. Futarkniast. Futarken. Runalfabetet. Så här finner vi alltså Brages signering. Snyggt och klurigt som man kan förvänta. Men en detalj gnager lite grann. Det fattas 4 runor i runalfabetet. B, M, L, R. Varför då? Leker Brage med oss igen? Vad har han sett i de runorna som kan vara intressant? Jag tror jag vet. Alla runor hade nämligen ett namn, en betydelse. F hette Fehu, Fä, boskap, ett ord för rikedom. Och B, M, L, R, vad hade de för namn? Jo, Birka, Manas, Laugur, Algis. Laugr. Det var det äldre namnet för Mälaren, där Birka ligger. Algis betyder beskydd. Manas, mannen, människa. Så här står något i stil med Birka, mannen, Mälarens beskydd. Ja, hatten av för Björns hovskald Brage. Så med historikerns metod kan rökstenen tolkas och faktiskt ges en rimlig förklaring. Om detta är riktigt är rökstenen en symbol för Sveariks bildande och vilka rörelser i samtiden som bidrog till detta. Björns insats blev inte helt bestående. Som all utveckling går den i vågor och i S-kurvor. Men Björn, han var en föregångare till sådana som Olof Skötkonung och hans far, Erik Segerkjell. Hur vi än ser på stenen så måste väl alla enas om att den förtjänar en vettigare inramning och förtjänar att skyddas för framtiden. Vi har eventuellt att göra med ett dokument som rör rikets bildande.